Klockan är 14.00 och det är dags för frågestund. Ledamöter som får ordet har rätt till en fråga på längst en minut med svar från statsrådet på längst en minut. En eventuell kompletterande fråga och svar får ta längst en halv minut. Ledamöterna ställer sina frågor från bänken och sitter i kammaren och statsråden svarar från talarstolen här framme. Därför måste alla frågeställare logga in med sina kort i bänken för att kunna få ordet. Kontrollera att era kort fungerar innan vi startar. Annars får ni komma fram och få ett nytt kort. När frågeställaren får ordet meddelar även vem som blir nästa frågeställare. Den ledamöten ska då göra sig redo. En fråga ska vara av övergripande allmänpolitiskt slag eller avse ett ämne som faller inom statsrådens ansvarsområde och rör dennes tjänstutövning. Idag är det 30 ledamöter som har anmält att de vill ställa frågor. Min förhoppning är att så många som möjligt som föranmält sig ska få ställa sin fråga och jag kommer därför inte att tillåta kompletterande frågor efter de första 8 frågeställarna. Och jag vill be att alla deltagare respekterar talartiderna. Därmed så vill jag hälsa statsråden välkomna och frågor besvaras av statsrådet Matilda Ernkrans, Socialdemokraterna, socialminister Lena Hallengren, Socialdemokraterna, utbildningsminister Anna Ekström, Socialdemokraterna och statsrådet Johan Danielsson, Socialdemokraterna. Statsrådet Matilda Ernkrans, Socialdemokraterna, besvarar såväl allmänpolitiska frågor som frågor inom sitt eget ansvarsområde. Och då går ordet först till Ann-Sofie Alm, Moderaterna, och Henrik Vinge, Sverigedemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack fru talman. Njutningsäktenskap. Det låter härligt, men Uppdrag granskning visade att det är religiöst sanktionerat koppleri. Det är sexhandel, det är människohandel och det är vedervärdigt. Och det är sponsrat med bidrag från svenska skattekronor. Myndigheterna måste gå till botten med de här uppgifterna. Inte en enda skattekrona ska gå till föreningar i parallellsamhällen som cyniskt och systematiskt utnyttjar kvinnor. Vi kan inte blunda för det här längre. Vi måste stå upp för jämställdheten, demokrati och mänskliga rättigheter för alla i Sverige. Moderaterna har länge föreslagit en total översyn av bidragen som går till föreningar och organisationer. Vi vill se ett förbud mot bidrag till etniska föreningar. Men vad vill regeringen? Än så länge så har vi inte sett någonting. Tack så mycket, statsrådet Matilda Ernkrans, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket fru talman och tack Ann-Sofie Alm. Jag vill bara säga att regeringen delar absolut uppfattningen om att det här är helt oanständigt. Det är dessutom förbjudet i lag. Inte minst ansvarig minister har uttalat sig om detta, att det är förbjudet i lag med koppleri. Vi ska stå upp för kvinnors rättigheter och jämställdhet. Så där behöver det inte råda någon som helst tvivel. Det här är ju också anledningen till att inte minst den socialdemokratiska regeringen ledd av Magdalena Andersson. Vi har ju sagt som ett av våra prioriterade områden är att vi ska verkligen vända på varenda sten för att få bryta segregation och se till att vi kan bygga ett helt samhälle. Här är kvinnor och flickors rättigheter absolut i centrum. Tack. Tack så mycket. Ann-Sofie Alm, Moderaterna, varsågod. Talman, att män anser sig ha rätten att äga kvinnor samtidigt som jämställdhetens fana vajar högt utan att någonting görs är verkligen hyckleri på hög nivå. Det är dags att strypa bidragen till etniska föreningar. Vi ska främja gemenskap och demokrati, inte cementera utanförskap. Moderaterna har sedan länge lagt det här förslaget och jag vill veta när regeringen tänker ställa sig bakom det. Tack så mycket, statsrådet Matilda Ernkrans, varsågod. Tack för talman. Kvinnor och flickors rättigheter, jämställdhet står högt på den regeringens agenda. Det är också ett socialdemokratiskt signum sedan många, många år. Det är också Sverige som står upp för jämställdhet, inte bara här hemma i Sverige utan också i stora delar av världen. Det är viktigare än någonsin. Vi ska inte ha parallellsamhällen i vårt Sverige. Det som är förbjudet och lagar ska följas. Tack. Tack för det. Då går ordet till Henrik Vinge, Sverigedemokraterna, och Nils Porup-Pettersen, Centerpartiet, gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. De som har jobbat och slitit ett helt yrkesliv ska få en värdig ålderdom och en bra pension. Tror jag många av oss här inne håller med om. Därför så ligger det nu 2 pensionsförslag på bordet. Det är regeringens förslag och det är oppositionens förslag. Och det kastas mycket siffror på varandra.
Vilket gynnar vem mest? Vilket förslag är bäst för mig? Men den enda siffran som en dryg miljon pensionärer behöver förhålla sig till, det är faktiskt siffran noll. Det är nämligen så mycket de kommer få om regeringens förslag går igenom. Och hur kan det komma sig? Och det beror på att oppositionens förslag kostar 15 miljarder och regeringens kostar 10. Regeringen sparar alltså in 5 miljarder kronor genom att utesluta en dryg miljon pensionärer från en höjning av pensionerna. Fru talman, varför vill regeringen utesluta 1 miljon pensionärer från att ta del av den här höjningen? Tack, statsrådet Matilda Ernkrans. Lena Hallengren, statsrådet Lena Hallengren, eller socialminister Lena Hallengren ska det vara. Varsågod. Tack så mycket. Jag tar socialdepartementets frågor. Det skulle jag säga att det är välkommet att högerpartierna äntligen är med och diskuterar och till och med lägger förslag som innebär inkomsthöjningar för pensionärer och inte minst för de sämst ställda pensionärerna. Men det är ju en pensionshöjning som kommer väl sent, det är väl det minsta man kan säga. Och i korthet så kan väl inte Henrik Winge säga annat än att den är hälften så stor och den når bara hälften så många som får det maximala beloppet jämfört med regeringens förslag. Nu vidtar ju ett viktigt arbete skulle jag säga att komma fram till förslag som också kommer pensionärer till del innan valet och inte nästa mandatperiod. Tack. Tack för det, Henrik Winge, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, vi har sedan länge sträckt ut handen till Socialdemokraterna och sagt ska vi inte lösa pensionsfrågan? Socialdemokraterna har sagt nej. Sen lägger man fram ett förslag som är kraftigt nedbantat, som hälften av Sveriges pensionärer inte ens får ta del av. Och nu lägger vi ett förslag som kostar 5 miljarder mer, som når alla, som vi kommer att få igenom i riksdagen med eller mot regeringens vilja. Men är regeringen beredd att ta i hand nu och säga okej, nu höjer vi pensionerna för alla pensionärer, eller tänker man utesluta den här dryga miljonen som man har sagt från början? Tack, socialminister Lena Hallengren. Varsågod. Tack för talman och tack igen då för möjligheten att få förtydliga detta. Det finns ju en pensionsgrupp och det är otroligt viktigt att den pensionsgruppen har möjlighet att fortsätta arbeta så att vi har pensionsfrågor som den långsiktiga fråga det är. Jag förstår att Sverigedemokraterna har legat på Socialdemokraterna för så mycket stöd från högerpartierna har ju tidigare inte funnits för att höja pensionerna. Låt oss nu hoppas att det finns möjlighet att nå en väg fram så att pensionärerna får den höjning inte minst före valet och det är ju det förslaget som regeringen har lagt. Tack. Tack för det. Då går ordet till Nils Paarup-Petersen, Centerpartiet, och Cissi Weiby, Vänsterpartiet, gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket, talman. Kalla fakta avslöjar hur den kommunala grundskolan Sörenfriskolan i Malmö under 10 års tid minst har avskilt barn från sina klasser på ett sätt som strider mot lagen. I ett litet rum på fjärde våningen utan fönster placerades barn som man tyckte störde undervisningen eller inte hängde med. Det var en förvaring av barn, om jag ska beskriva det helt ärligt, säger en lärare. En annan säger att barnen fick lärarledda lektioner som mest ett par gånger per månad. Under 10 års tid har skolan återkommande fått kritik, men ingenting har hänt. Och många av de barn som placerades på det sättet har gått ut med underkända betyg, såklart, och idag dömda för brott. Malmö socialdemokratiska styre har i årtionden haft ansvar för skolan i Malmö. Och få kommuner har lika många elever som lämnar utan behörighet. I flera skolor år efter år efter år. Och inte minst för att man inte lyckas nå den här typen av elever. Utbildningsministern har ändå vid flera tillfällen lyft Malmö som en framgångskommun när det kommer till skolan. Det är anmärkningsvärt och gör mig orolig för synen på de elever som behöver mest stöd. Så hur anser utbildningsministern att kommuner, inte minst så kallade förgångskommuner, ska hantera elever med behov av särskilt stöd? Tack så mycket. Tack. Utbildningsminister Anna Ekström, varsågod. Ja, tack så mycket fru talman och tack Nils Paarup för frågan. Det är ingen tvekan om att barn och elever som går i svensk skola ska få det stöd de behöver. Med eller utan diagnos ska det barn som behöver stöd i olika former också få det stödet. Skollagen är klar och entydig. Skollagen är också klar och entydig med att det här är ett huvudmannansvar. Ett ansvar som den kommunala eller den fristående huvudmannen inte bör utan ska leva upp till. Vi har under åren nåtts av flera exempel på att det här inte har skett. Pengarna har gått till annat, kanske till vinstutdelningar i utlandet. Därför har regeringen skärpt reglerna och har alldeles nyligen lagt ett förslag på riksdagens bord som handlar om stärkt stöd och stärkta möjligheter att till exempel arbeta med särskilda undervisningsgrupper, resursskolor och annat. Men att barn och elever ska få det stöd de behöver, därom ska det inte råda någon som helst tvekan och heller ingen tvekan om att det här är ett ansvar för huvudmannen. Tack så mycket Nils Paarup-Petersen, Centerpartiet. Varsågod. Tack så mycket, utbildningsministern. Det är absolut ett huvudmannansvar. Det som är lite anmärkningsvärt här är ju att ministern själv har lyft just denna specifika huvudmannen som en framgångssaga.
en huvudman som har mer eller mindre Sverigerekord i att inte lyckas få elever att klara skolan. Och det är det ju därför väldigt relevant att höra vad det är som gör att ministern anser att detta är en framgång. Utöver det så är det ju att det skulle vara intressant att höra från ministern som ju då har lyft den här kommunen specifikt hur det skulle vara möjligt att kräva mer från kommuner till exempel för att få dem att lyckas bättre när de inte levererar år efter år. Tack. Utbildningsminister Anna Ekström, varsågod. Ja, tack fru talman. Nej, skälet till att jag och många andra har lyft Malmö stad, Malmö kommun, är ju det mycket stora ansvar som Malmö har tagit. Vi vet alla att Malmö var en av de städer som verkligen kavlade upp ärmarna och tog ett mycket stort ansvar när det gällde den stora grupp nyanlända som kom till Sverige under runt 2015. Och jag kommer att fortsätta att ge erkännande och stöd till de kommuner som tar sitt huvudmannauppdrag på stort allvar. Och dit hör Malmö kommun. Tack. Tack så mycket. Tack för det. Cissi Weiby, Vänsterpartiet, och P. Stensland, Kristdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket fru talman. En rapport om äldres arbetsmiljö som Arbetsmiljöverket släppte för några veckor sedan så uppger allt fler att de inte orkar jobba fram till pensionen. Kvinnor och de som arbetar inom utbildning, vård och omsorg samt byggverksamhet upplever i större utsträckning än övriga att de faktiskt inte orkar jobba fram till ordinarie pensionsålder. Och det är väl knappast förvånande såklart med tanke på de höga kraven och väldigt små möjligheter att påverka arbetet och att man har en dålig arbetsmiljö med negativ stress och så vidare och otydliga mål i sin verksamhet. Den stora frågan blir: vad tänker statsrådet kring det här att fler personer ständigt inte klarar av att jobba fram till ordinarie pensionsålder när man ändå tänker att man ska höja pensionsåldern hela tiden? Tack. Tack för det, statsrådet Johan Danielsson. Varsågod. Tack fru talman och tack till Cissi Weiby för frågan. Det är klart att en central del i regeringens arbetsmiljöarbete är ju att se till att människor både kan, vill och orkar arbeta fram till pensionen. Och när det gäller många av de här faktorerna som Cissi Weiby pekar på så handlar det ju om brister i det systematiska arbetsmiljöarbetet ute på företagen. Och det här är ju någonting som Arbetsmiljöverket själva har påpekat, att man har mindre möjligheter från Arbetsmiljöverket att gå in med hårda sanktioner och liknande när det brister i det systematiska, i det förebyggande arbetsmiljöarbete, om man jämför med att man kanske har fysiska fel i arbetsmiljön. Och därför har ju regeringen också tillsatt en utredning som tittar just på om man ska ge Arbetsmiljöverket möjlighet att komma med sanktioner kopplat till det systematiska arbetsmiljöarbetet, till det som rör belastningsskador, det som rör den psykosociala arbetsmiljön, växande arbetsmiljöproblem, framförallt i kvinnodominerade sektorer på arbetsmarknaden. Tack. Tack så mycket, Cissi Weiby, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Nej, men jag vet, och jag har ju hört statsrådet tidigare prata om de fina ambitioner och arbetsmiljöstrategier som man skriver på och utredning man tillsätter. Men de är ju liksom inte värda så mycket mer än pappret de är skrivna på om man faktiskt inte kommer med konkreta förslag och lägger fram dem för att faktiskt förbättra arbetsmiljön för de här personerna så att man faktiskt kan jobba fram till pensionsåldern. Så jag undrar, vilka mer konkreta förslag kommer riksdagen kunna ta ställning till för att människor ska kunna jobba fram till pensionen? Tack så mycket, statsrådet Johan Danielsson. Varsågod. Tack fru talman och tack till Cissi Weiby. Regeringen har ju konsekvent under 8 års tid nu tillfört mer resurser till Arbetsmiljöverket för att stärka arbetsmiljöarbetet. Vi har successivt under mandatperioden tillfört stora mängder pengar till den offentliga sektorn, till hälso- och sjukvården för att bland annat förbättra arbetsmiljön för de som arbetar. Sen är det ju så att de här konkreta lagändringarna som vi nu har under utredning, då är det ju så att vi måste ju först tillsätta utredningen, ta emot utredningsförslagen och sen återkomma till riksdagen med förslag på lagändringar. Och det är ju hela syftet med att vi har tillsatt de här utredningarna. Tack fru talman. Tack för det. Då går ordet till P. Stensland, Kristdemokraterna, och Barbro Westerholm, Liberalerna, gör sig beredd. Varsågod. Tack fru talman. Ungefär 145 000 människor står idag i vårdkö längre än vad vårdgarantin tillåter. Och för att kapa vårdköerna har Kristdemokraterna lagt förslag om en nationell vårdförmedling. Enkelt in
Enkelt uttryckt innebär det att det ska upprättas en webbportal där patienter och vårdgivare kan se var det finns ledig vårdkapacitet. Glädjande nog fick förslaget stöd i riksdagen när vår budget gick igenom, och vi skickar också med en peng för att täcka patienternas resekostnader. Och denna ersättning är nödvändig för att alla ska ha råd att nyttja vårdförmedlingen. Men fru talman, när regeringen nyligen presenterade hur de kommer genomföra förslaget så har de valt att införa reseersättningen först nästa år. Och jag vill därför fråga socialministern, anser regeringen och Socialdemokraterna att det är rimligt att plånbokens storlek ska avgöra vem som kan få vård i tid? Tack. Tack så mycket, socialminister Lena Hallengren. Varsågod. Tack fru talman, tack Pia Stensland för frågan. Nej. Vård ska ges efter behov och inte på någon annan grund. Men det är väl ändå lite naivt att tro att det handlar om ett stöd för att resa mellan regioner som skulle vara problemet och utmaningen i att se till att människor fick vård efter behov. Det handlar däremot om resurser, det handlar om mer kompetens och det handlar om det system som E-hälsomyndigheten ska ta fram så att man lätt kan hitta också, finns det ledig kapacitet i någon annan region? Den typen av stöd behöver regionerna ha. Naturligtvis så är det inte meningen att man ska kunna behöva avstå för att man inte kan finansiera resa, men jag tror att Pia Stensland möjligen förminskar det problemet om hon tror att det handlar om ett tillskott av resurser för att kunna resa mellan regioner. Tack. Tack så mycket, Pia Stensland, Kristdemokraterna, varsågod. Tack så mycket fru talman. Ja, men det är det här som riksdagen har begärt av regeringen, att införa den här nationella vårdförmedlingen och att patienten ska få en resesättning för att man ska kunna utnyttja systemet. Så min fråga kvarstår. Varför har regeringen valt att inte gå vidare med reseersättningen nu? Är det rimligt att bara de rika kan söka vård, men de som får sämre ekonomiskt ställt får vänta med att få vård i tid? Tack. Tack. Socialminister Lena Hallengren, varsågod. Tack fru talman. Det finns ingenting som tyder på att det skulle vara så som Pia Stensland säger, nämligen att det skulle vara en reseersättning som är anledningen. Men den kommer att införas dock inte i år, eftersom den nationella vårdförmedlingen måste både ha ett system som gör att man hittar var den lediga kapaciteten finns, och så måste regionerna kunna hantera den här situationen. Ett annat tips är att se till att man erbjuder vård i tid i alla de regioner där Kristdemokraterna är med och styr. Tack. Tack så mycket. Då går ordet till Barbro Westerholm, Liberalerna, och Emma Hult, Miljöpartiet. Gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, min fråga riktas till socialminister Lena Hallengren och gäller, när kan vi se att vi har löst frågan om finansiering av så kallade särläkemedel? Det är av EU läkemedelskontrollmyndighet och svenska läkemedelskontrollen godkända läkemedel, men som förmenas våra patienter med vissa särskilda sjukdomar, sällsynta sjukdomar, och som därmed förmenas en adekvat behandling. Och skälet är att Sverige inte anser sig ha råd med dem. Och det här är ju väldigt stötande. Och det brådskar att lösa den här frågan. Det är därför jag frågar om tidsaspekten. Tack så mycket, socialminister Lena Hallengren. Varsågod. Tack fru talman och tack Barbro Westerholm för en otroligt viktig och väldigt komplicerad fråga. Det vet ju förstås Barbro Westerholm med sin bakgrund, men också alla ledamöter, inte minst de som sitter i socialutskottet, som försöker sätta sig in i hur vi faktiskt prissätter våra läkemedel så att vi både har råd att ge vård efter behov med alla de läkemedel som finns, men att också ha möjlighet att ta in nya läkemedel. All den forskning som finns vill ju förstås ska också ge resultat och vara tillgänglig för patienter. Jag vill gärna peka på att de senaste 5 åren så har statens anslag ökat från knappt 26 miljarder till nästan 35 miljarder kronor. Så det sker stora ökningar. Några ytterligare tillskott har jag inte sett från något av riksdagens partier för övrigt. Men det är också viktigt att vi kan bevilja läkemedel utifrån principer som är tydliga, som är transparenta och som håller över tid. Det här är något som vi behöver titta vidare på för att se till att vi naturligtvis ger vård efter behov. Men en tidsplan för när en möjlig översyn skulle kunna vara klar, det kan jag inte ge Barbro Westerholm idag. Tack. Tack så mycket. Barbro Westerholm, Liberalerna, varsågod. Tandvårds- och läkemedelsförmånsverket har idéer om hur det här kan lösas, men de behöver ett regeringsuppdrag.
Och sedan har vi råd om vi kommer till rätta med den felaktiga läkemedelsanvändning som görs för folksjukdomarna. Och vi ska ha en jämlik vård. Allas behov ska tillgodoses. Tack. Tack, socialminister Lena Hallengren. Varsågod. Tack, fru talman. Jag instämmer verkligen att vi ska ha en jämlik vård och vi ska ha vård efter behov, precis som tidigare sa. Det var inte så många veckor sedan jag hade ett möte med Sveriges kommuner och regioner, med LIF och med TLV, just för att ha en dialog, och den dialogen fortsätter. Jag ser fram emot att inte minst Barbro Westerholm och andra riksdagsledamöter delaktiga i det här arbetet, för det är komplicerat när vi talar om hur vi prissätter våra läkemedel. Men det är klart att syftet är att vi så väl ska kunna se till att den som behöver få ett läkemedel, men att vi också har ett utrymme att ta in nya läkemedel. Tack. Tack så mycket. Då går ordet till Emma Hult, Miljöpartiet, och Sofia Amloh, Socialdemokraterna. Gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, Sverige behöver en ny könstillhörighetslag. Och det nu. En ny modern könstillhörighetslag har livsavgörande betydelse för de personer som berörs. Så sent som i regeringsförklaringen i september förra året så lovade den dåvarande socialdemokratiska statsministern Stefan Löfven att en ny lag skulle komma på plats innan höstens val. Vi var många som då drog en lättnadens suck. Men nu är oron tillbaka. Valet är nämligen bara 4 månader bort och regeringen verkar ha fastnat i granskningen av de remisser som inkom i början av februari. Tiden går och situationen, särskilt för unga transpersoner, blir inte bättre. Så min fråga går till statsrådet Lena Hallengren. Kommer regeringen stå kvar vid sitt löfte om att presentera en ny lagstiftning innan höstens val, eller har regeringen ändrat sin tidsplan? Tack så mycket, socialminister Lena Hallengren. Varsågod. Tack, fru talman. Tack, Emma Hult, för frågan. Jag tror att mitt svar är detsamma som när jag fick frågan, om det var frågestund eller om det var en interpellation. Det låter jag vara osagt. Men senast, och då sa jag att det har givits väldigt omfattande synpunkter i remisshanteringen, och då måste vi kunna bereda vidare. Så ambitionen är att lägga fram förslag till ny lagstiftning innan mandatperioden slut. Och det är ett löfte som låter som tidigare, tror jag. Tack. Tack så mycket, Emma Hult, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru talman, och tack statsrådet för svaret. Förslag till ny lagstiftning, då skulle jag gärna vilja statsrådet precisera. Då handlar det inte om en ny lag, eller handlar det om en lagrådsremiss innan valet. Jag tror att det är många som vill veta hur regeringens tidsplan ser ut. Jag hoppas att i alla fall få se åtminstone en ny lagrådsremiss, och inte om vi nu inte får en ny lag på plats, vilket var det löfte som Stefan Löfven gav. Tack. Tack för det, socialminister Lena Hallengren. Varsågod. Tack, fru talman. Det är precis det som är tanken. Förslag till ny lagstiftning är ju ett annat sätt att säga lagrådsremiss. Tack för möjligheten att få förtydliga det innan mandatperioden slut. Tack. Tack för det. Och då går ordet till Sofia Amloh, Socialdemokraterna, som då blir sista frågeställare, får ställa en följdfråga. Och Viktor Wärnick, Moderaterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Min fråga ställs till statsrådet Hallengren. Både myndigheten Vård- och omsorgsanalys och Dagens Nyheter kan visa på att det finns privata vårdgivare som låter privatförsäkrade patienter gå före i kön i den offentligt finansierade sjukvården. Alltså, olika väntetider mellan de som kan betala för sig och de som inte kan slanta upp ifrån sin egen plånbok. Detta gör mig och många andra väldigt oroliga och upprörda. Det finns dessutom ett antal borgerliga partier, inte minst Moderaterna, som inte ser det här problemet. Vad gör regeringen för att svensk sjukvård ska ges efter behov och inte efter plånbok? Tack så mycket, socialminister Lena Hallengren. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Tack, Sofia Amloh, för den frågan. Ja, som har sagts några gånger här tidigare, så ska vård ges efter behov, inte på någon annan grund. Och vårdbolag ska inte kunna dela in patienter vare sig i A- och B-lag, men inte heller kunna se till att den med privat sjukvårdsförsäkring går före den som har en finansiering från det offentliga. Vi har ju därför presenterat ett förslag som ska öka förutsättningar att kunna kontrollera att man inte går före på grund av en privat sjukvårdsförsäkring. Man skulle kunna tänka sig att det här är alldeles självklart. De allra flesta skulle nicka instämma, men det är inte riktigt så det är, utan det är ju upp till bevis när de här förslagen läggs fram. Inte minst från Moderater och Sverigedemokrater, så frågan kommer upp i riksdagen senare, men inte minst i valet i höst. Då är det viktigt att vara tydlig med att vård ges efter behov. Som socialdemokrat så kan jag inte se att vi har någon annan ledstjärna än det. Tack så mycket, Sofia Amloh, Socialdemokraterna. Varsågod.
Tack, fru talman. Och tack, statsrådet, för ditt svar. Det är ju ett första steg som vi ser det, eller som vi socialdemokrater ser det. Ser statsrådet att regeringen kommer behöva göra mer för att garantera att det är behov som ska vara det som är överordnat och styrande i svensk välfärd? Tack så mycket, socialminister Lena Hallengren. Varsågod. Ja, men tack, fru talman. Jag tänker att sista ordet definitivt inte är sagt, utan vi måste vara beredda att hela tiden pröva de förslag som finns för att se till att säkra just vård efter behov. Och jag tycker att det är djupt upprörande att den som tecknar en privat sjukvårdsförsäkring som har råd att göra det, som är tillräckligt frisk för att få den privata sjukvårdsförsäkringen, har möjlighet att gå före. För det är ju precis det som sker. Varför skulle man annars teckna den privata sjukvårdsförsäkringen? Och det borde finnas en gemensam upprördhet, tycker jag, bland 349 ledamöter, liksom det gör hos svenska folket. Tack. Tack så mycket. Då går ordet till Viktor Wärnick, Moderaterna, och Linda Lindberg, Sverigedemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, vi moderater genomför just nu ett bostadspolitiskt projekt som vi valt att kalla Arkitekturresan. Vi besöker olika delar av Sverige för att lära oss mer om goda, men också mindre goda exempel på hur medborgarnas inflytande sett ut vid nybyggnationer och renoveringar just vad gäller arkitekturen. Vi tror nämligen att gemene man inte är emot att det byggs, däremot hur det som byggs ser ut. Och enligt SIFO vill 70% av svenskarna helst bo i hus som ser ut som de som byggdes i slutet av 1800-talet och början av 1900-talet. Samtidigt byggs väldigt få sådana projekt idag. Och därför vill vi, när vi bildar en ny moderatledd regering i höst, uppdra åt Sveriges riksarkitekt att lägga fram förslag på hur större hänsyn kan tas till medborgarnas preferenser avseende just arkitektur. Det skulle uppnå två syften, att det som byggs anses mer tilltalande för medborgarna och att byggandet kan öka med färre överklaganden. Och med bäring på vårt moderata initiativ vill jag fråga bostadsminister Johan Danielsson, hur avser regeringen öka medborgarnas inflytande över arkitekturen? Tack så mycket, statsrådet Johan Danielsson. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack till Viktor Wärnick för frågan. Hur vi skapar hållbara livsmiljöer, goda livsmiljöer, är naturligtvis extremt viktigt för människors välbefinnande och de som ska bo i de nya bostadsområden som växer fram. Regeringen har ju under sin tid vid makten också tagit fram en politik för gestaltade livsmiljöer som nu också ses som ett föredöme i övriga Europa när man tittar på hur man ska gå vidare med den här typen av politik. Sen så är det ju, och det hör jag ju också från Viktor Wärnick, vad är Moderaternas konkreta förslag för att stärka medborgarnas ingång i det här? Är det att man ska få ta del av ett förslag från riksarkitekten? Eller är det att man ska hamna i en bättre dialog i kommunerna? Och det tror jag är extremt viktigt, att kommunen när man planerar områden kommer i så nära dialog som möjligt med medborgarna. Inte bara om placeringen av nya bostadsområden, utan också den arkitektoniska utformningen av dessa områden. Den uppfattningen delar jag. Tack så mycket. Och du går nu till Linda Lindberg, Sverigedemokraterna, och Rickard Nordin, Centerpartiet, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Förlossningsvården är idag i stor kris. Från norr till söder rapporterar man om personalbrist och dålig arbetsmiljö. Förlossningspersonal och barnmorskor säger upp sig från sina tjänster för att få sin semester, och inte minst efter pandemin. Avdelningar tvingas stänga på grund av personalbrist. Vi läser om bilförlossningar, förlossningsskador, om barn som föds med skador på grund av personalbrist. SVT Uppdrag granskning hade här om veckan ett avsnitt där man kom fram till 2,2 miljarder av nästan 6 miljarder riktade skattemedel till förlossningsvården inte har redovisats. Inslaget visade också på projekt och satsningar som inte har gjorts, som inte ens har med förlossningsvården att göra. Att fördela miljarder utan krav på återrapportering är illa, och i återigen tenderar regeringen att faktiskt skylla på regioner och SKR. Så min fråga till socialministern är: är socialministern och den feministiska regeringen verkligen nöjd efter de här 8 åren med tanke på hur det nu ser ut inom förlossningsvården? Och anser ni att regeringen har varit ansvarsfull med skattemedel? Tack. Socialminister Lena Hallengren, varsågod. Tack, fru talman. Tack, Linda Lindberg, för en mycket innehållsrik fråga. Det finns så många dimensioner den så att jag vet nästan inte var jag ska börja. Ett, generella statsbidrag det behöver finnas generella statsbidrag. Ibland behöver vi också rikta statsbidrag för att vi vill uppnå effekt. Och det är klart att det är viktigt att vi också har en uppföljning av det. Sen vill jag vända mig emot den här beskrivningen att man skulle skylla på kommuner och regioner, därför att regionerna är huvudmän för sjukvården. Jag tycker av ren självbevarelsedrift borde man se till att använda alla de miljarder som regeringen har föreslagit riksdagen att besluta skicka ut
så att de går till vården. Förlossningsvården är ett exempel, men jag vill säga att det här är symptomatiskt för hela hälso- och sjukvården om det är så att pengarna inte går till det de är avsedda för. Det är naturligtvis meningen. De ska varken ner i fickan på någon eller delas ut i bonusar, men de ska naturligtvis också använda sig det de är tänkta för. När det gäller förlossningsvården så har ju stora medel skjutits till kvinnors hälsa. En stor del av det är också förlossningsvården. Jag hoppas verkligen att det stämmer till eftertanke. Tack. Tack så mycket. Då går ut till Rickard Nordin, Centerpartiet, och Jasmine Posse och Vänsterpartiet gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Befintliga projekt inom regionala utvecklingsfonden, de har fått en möjlighet till förlängning tack vare olika åtgärder och en utlysning från Tillväxtverket. En förutsättning för detta är dock att den förordningsändring som behöver göras görs och en valutakursjustering också görs. De besluten har fattats av regeringen, bland annat i budgetpropositionen. Problemet är att ärendena inte expedierade på regeringskansliet. Så trots att beslut är fattade kan befintliga projekt inte få förlängning utan riskerar att behöva läggas ner. Min fråga till statsrådet Ernekrans blir därför, när kan man förvänta sig besked? Och hur lång tid tycker statsrådet att det ska behöva ta att expediera beslut på regeringskansliet? Tack. Tack. Statsrådet Matilda Ernkrans, varsågod. Tack så mycket, fru talman. Tack för frågan, Rickard Lundin. Det är kanske en fråga som är på väldigt detaljerad nivå för att kunna svara på en övergripande nivå. Jag vill ändå vara tydlig från regeringens sida att det är klart att de beslut som är tagna ska ju också expedieras. Och det måste väl ändå vara ett viktigt besked för de som berörs av detta. Att det finns ju beslut tagna som kommer att underlätta för den här situationen. Tack. Tack. Då går ordet till Jasmine Posio, Vänsterpartiet, och Gudrun Brunegård, Kristdemokraterna. Gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Världen befinner sig i ett exceptionellt läge. Redan innan pandemin såg vi hur rika blev rikare samtidigt som populistiska, konservativa och patriarkala ledare försämrade demokratin i flera länder och antalet kränkningar mot mänskliga rättigheter ökade ihop med fattigdom och svält. Pandemin förstärkte detta och när vi levt med den i 2 år inledde Putins Ryssland det storskaliga kriget mot Ukraina. Sveriges stöd till världens mest utsatta som är en växande grupp behövs mer än någonsin för. Och då väljer regeringen att avisera oförsvarbart höga avräkningar på biståndet. Detta trots att flera avtal redan ingåtts. Inte nog med att flera livräddande projekt läggs ner. Mottagarnas tillit till Sverige minskar. Kan de lita på att Sverige, som har fler miljardärer än någonsin för, står för sitt ord? Därför undrar jag vilka åtgärder statsråd Ernkrans avser införa för att återupprätta förtroendet. Tack för det, statsrådet Matilda Ernkrans. Varsågod. Tack, fru talman. Sverige är mycket bra på internationell solidaritet. Vi är ett av de länder i världen, topp 3 i världen, som bidrar till att minska fattigdom runt om i världen. Också om det är så att vi nu behöver, också nu när vår solidaritet får hantera en ny stor humanitär kris på vår kontinent, nämligen kriget i Ukraina, och där vi naturligtvis tar ansvar för de kvinnor och barn framförallt som är på flykt och som också kommer till Sverige. Men även med detta ansvar så är Sverige topp 3 att bidra med internationell solidaritet i världen. Det tycker jag att vi har ett ansvar också i Sveriges riksdag att berätta och tala om. Tack. Tack. Då går ordet till Gudrun Brunegård, Kristdemokraterna, Roger Haddad, Liberalerna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Regeringen har lagt ett tak för utbetalningarna till internationellt bistånd på 9,2 miljarder under innevarande år. Nu kräver alltså regeringen att Sida bryter ingångna avtal med civilsamhällesorganisationer som i sin tur tvingas bryta hundratals, om inte tusentals, avtal med sina samarbetsorganisationer runt om i världen. På vilket sätt avser statsrådet att återupprätta Sveriges förtroende som ett land man kan lita på gentemot världens fattigaste, mot miljökämpar och människorättsförsvarare i länder där demokratin sitter trångt, som plötsligt blir utan stöd, gentemot ungdomar som inte får sexualundervisning,
flickor i tredje världen som blir gravida och tvingas sluta skolan för att det inte längre finns preventivmedel. Tack. Tack. Statsrådet Matilda Ernkrans, varsågod. Tack, fru talman. Sverige är ett land man kan lita på. Åtminstone så länge vi har Magdalena Andersson som är statsminister och med Socialdemokraterna i ledningen. För vi står upp för att vi ska ge 1% av vårt ekonomiska välmående till bistånd. Och det gör vi också nu. Och vi är topp 3 i världen som gör det. Det är bara Sverige, Norge och Luxemburg som faktiskt står upp för det biståndet och det arbete vi gör runt om i världen. Men jag säger Sverige nu. För det som borde bekymra Kristdemokraterna mer är ju att ni har ju slagit er i lag och vill bilda regering med Ulf, Moderaterna, som statsminister. Moderaterna vill ta ner vår biståndsram till 0,7 och sen göra avräkningar. Sverigedemokraterna, som också är era kompisar, de vill halvera biståndsbudgeten. Så det borde väl vara ett bekymmer som mer berör Kristdemokraterna än Socialdemokraterna om hur vi står upp för internationell solidaritet. Tack. Tack för det. Då går ordet till Roger Haddad, Liberalerna, och Margareta Fransson, Miljöpartiet, gör sig beredd. Varsågod. Ja, tack fru talman. Svensk skola har ju idag många utmaningar. Vi har bristande kvalitet på många håll. Vi har bristande tillgång på utbildade behöriga lärare, där de elever som mest behöver möta utbildade behöriga lärare inte får det i många utsatta områden. Och vi har brister i studiero i skolan. Och vi måste göra allt från det politiska samhället och riksdagen och regeringen för att rekrytera och behålla dels lärare i kommuner och friskolor, men också höja yrkets status. Och ett initiativ har ju varit det statliga lärarlönelyftet. Och häromdagen så meddelade Skolverket, jag skulle vilja kalla det ett havsverk, som regeringen snabbt meddelade att man ska trappa ner det här stödet från 3 till 2 till 1, ja kanske till 0 kronor, som ska gå till ersättning till kommunerna istället för lärarlöner. Och min fråga till statsrådet, eftersom likvärdighetsbidraget inte omfattar lärarlöner, tänker utbildningsministern stoppa denna utveckling? Tack så mycket, utbildningsminister Anna Ekström, varsågod. Ja, tack fru talman. Och det här är ju en fråga som hör till statsrådet Lina Axelsson Kibloms ansvarsområde. Men jag kan rent övergripande säga från regeringen att betydelsen av välutbildade lärare, behöriga lärare, är nästan omöjlig att överskatta. Vi har ett problem i Sverige med lärarbrist, och av det skälet så har regeringen tillskjutit stora medel för att till exempel bidra till höjda lärarlöner. Det har varit ett ovanligt sätt att arbeta och ett sätt som har gjorts eftersom behoven har varit så stora och problemen har påverkat skolans möjligheter i så stor utsträckning. Regeringen kommer att fortsätta arbeta för att stärka läraryrkets attraktivitet, inte minst genom de professionsprogram som har tagits fram i samarbete med januaripartierna. Och regeringen kommer noga att följa den här frågan. Nöjer mig med att svara så övergripande eftersom det här är en fråga som hör till Lina Axelsson Kibloms ansvarsområde. Tack så mycket. Roger Haddad för frågan. Tack. Då går det till Margareta Fransson, Miljöpartiet, och Anna Johansson, Socialdemokraterna. Gör sig beredd. Varsågod. I vårt välfärdssamhälle så har vi kunnat ta del av skrämmande uppgifter om 170 Lex Maria-anmälningar de senaste 3 åren om allvarliga vårdskador inom förlossning. Ett 60-tal barn har dött och 12 av anmälningarna har skador förklaras bero på hög arbetsbelastning. Och jag måste säga att jag är så trött på hur vi behandlar kvinnovården. Jag är också så trött på att bli upprörd över någonting som egentligen är självklart. Så min fråga går till statsrådet Lena Hallengren. Vilka åtgärder kan statsrådet tänka sig att vidta för att lyfta just kvinnohälsa? Och särskilt då mer tid att arbeta evidensbaserat om det friska och normala hos den födande kvinnan. Tack så mycket, socialminister Lena Hallengren, varsågod. Tack fru talman, tack Margareta Fransson för frågan. Det är uppenbart att den engagerar inte bara i den här kammaren utan
utan i samhället i sin helhet. Och jag vill ändå säga att kvinnovården är något som det satsas på. Det görs ute i regionerna, det görs också genom den särskilda satsning som regeringen har haft överenskommelse med Sveriges kommuner och regioner om sedan 2015, 8,5 miljard som vi tidigare hörde i en fråga här. Det är mycket pengar som ska användas på rätt sätt. Att se förlossningsvården som en del i en hel kedja. Socialstyrelsen har fått uppdrag att ta fram riktlinjer. Att också titta på hur barnmorske, efterfrågan och tillgången på barnmorske till exempel ser ut. Kortsiktigt och långsiktigt för att försäkra oss om att vi har den personalkompetens som krävs. Men vi behöver fortsätta, vi behöver göra mer. Det gäller vården i sin helhet och det gäller inte minst förlossningsvården och kvinnovården. Så fortsatta ekonomiska tillskott, men inte minst skulle jag säga viktigt att vi ser till att vi har den kompetens som krävs också framöver. Tack. Tack för det. Då går ut till Anna Johansson, Socialdemokraterna, Amineh Kakabaveh, Partilös. Gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Min fråga går till statsrådet Johan Danielsson. Arbetslivskriminaliteten är ett stort problem i Sverige och människor utnyttjas, samhällets resurser försvinner till fel ställen och seriösa företag får svårt att klara konkurrensen när den grå och svarta verksamheten breder ut sig. Och så här kan vi ju såklart inte ha det och därför är de kraftfulla initiativ som regeringen tagit på det här området väldigt viktiga. Och jag är särskilt glad över att ett av de första regionala centren mot samverkan, för samverkan mot arbetslivskriminalitet kommer att öppna Göteborg om bara någon månad. Ett problem som både samverkande myndigheterna och arbetsmarknadens parter lyfter är att dagens sekretessregler försvårar samverkan och gör kampen mot arbetslivskriminaliteten mindre effektiv. Min fråga till statsrådet blir därför, vad avser regeringen göra för att riva sekretesshindren och öka kraften i arbetet mot arbetslivskriminaliteten? Tack så mycket, statsrådet Johan Danielsson. Varsågod. Tack, fru talman, och tack till Anna Johansson för frågan. Sekretesshinder är mycket riktigt en ständig återkommande fråga kopplad till det myndighetsgemensamma arbetet mot arbetslivskriminalitet. Regeringen har därför gett i uppdrag till de samverkande myndigheterna att utveckla ett metodstöd för att man ska utnyttja det utrymmet som finns inom ramen för nuvarande lagstiftning. Det här är någonting som myndigheterna själva har efterfrågat för att man tror att det finns utrymme att utbyta mer information inom ramen för nuvarande lagstiftning. Samtidigt så har vi också en utredning som tittar på vilka lagändringar som behöver göras för att ta bort omotiverade sekretesshinder. Den ska vara klar till sommaren och syftet är just att ta bort de omotiverade sekretesshinder som finns kvar. Vi inkluderade också nyligen Arbetsmiljöverket i den förordning om uppgiftsskyldighet som finns kopplat till den organiserade brottsligheten. Det innebär nu att 8 av 9 myndigheter som samverkar mot arbetslivskriminalitet också ingår i LUS-förordningen och på det sättet i vissa fall träffas av en uppgiftsskyldighet. Så att vi försöker göra så mycket vi kan på så många områden som möjligt. Tack. Fru talman. Tack så mycket. Då går till Amineh Kakabaveh, Partilös, och Camilla Waltersson Grönvall, Moderaterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Vi är många som är riktigt upprörda över uppdragsgranskningens avslöjande om shiamuslimska imamer i Sverige viger kvinnor som köps av män mot betalt. Jag har flytt islamisk kvinnoförnedrande diktator, så är jag tyvärr inte förvånad över att shia-muslimiska imamer runt om i Sverige som säljer kvinnor till män mot betalt. Det här ska inte få plats i vår demokrati. Det här skulle absolut inte accepteras om Svenska kyrkan eller andra organisationer har gjort detta. Det är dags att stoppa detta. I 14 år jag har drivit varje år på olika sätt, men jag har inte fått gehör. Nu undrar jag när regeringen och egentligen alla partier går i bräschen för att stoppa skattemedel och också stoppa diktaturers inflytande. De här verksamheterna är ingen annat än kvinnoförnedrande som vi har kämpat emot i åratal. Tack så mycket. Tack. Statsrådet Matilda Ernkrans.
Tack så mycket, fru talman. Och tack, Amineh Kagabaveh. Det är välkänt, ditt långa engagemang i de här frågorna. Och jag vill bara återupprepa det jag sa i svar på en tidigare fråga. Det här är kriminell verksamhet. Kriminell verksamhet ska inte få några bidrag. Det är min uppfattning. Och det är absolut så att vi måste stå på kvinnor och flickors rättigheter, rätt att bestämma över sin egen kropp och göra sina egna val. Och som sagt, det här är kriminellt, det här är inte tillåtet i Sverige, och det måste vi naturligtvis ta på allvar och se till att vi följer de lagar och regler som vi har i vårt land. Tack. Tack för det. Då går ordet till Camilla Waltersson Grönvall, Moderaterna, och Markus Wiesel, Sverigedemokraterna. Gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. För en tid sedan så lämnade regeringen propositionen Lex Lilla Hjärtat, där vi framförallt saknade det viktiga förslaget om att göra barnet till ett eget rättsobjekt. Då sa socialminister Lena Hallengren, och jag citerar: "Särskilt viktigt är de nya bestämmelserna om drogtest." Detta handlar om barn som samhället tvingas omhänderta för att deras föräldrar knarkar, missbrukar droger, och som även med regeringens förslag kan innebära att barn lämnas tillbaka till sina vårdnadshavare utan att samhället har kunnat säkerställa att de faktiskt är drogfria. Vi moderater kräver att dessa drogtester ska bli obligatoriska, inte möjliga och därmed frivilliga som regeringen föreslår. Varför är regeringen inte beredd att göra sitt yttersta för barns säkerhet och trygghet? Och varför föreslår regeringen att dessa drogtester ska vara frivilliga och inte obligatoriska? Tack så mycket. Tack. Socialminister Lena Hallengren, varsågod. Tack, fru talman. Tack, Camilla Waltersson, för en fråga i det spann som vi har diskuterat många gånger. Socialtjänstlagen i sin helhet, men också den delen som kommit att kallas för Lex Lilla Hjärtat, där vi har gjort stora ansträngningar de senaste åren sedan den förfärliga situationen som drabbade Lilla Hjärtat, där hon skulle återlämnas till sina biologiska föräldrar och man helt enkelt inte kunde följa upp. Man hade inte de verktyg som krävdes. Så precis det som Camilla Waltersson Grönvall beskriver har varit en av de viktiga frågorna för regeringen att få med i lagförslaget, nämligen att försäkra sig om att om ett barn är omhänder på grund av missbruk och inte minst drogmissbruk i det biologiska hemmet, måste man ju försäkra sig om att den situationen har upphört. Och den ska ha upphört varaktigt. Det är inte så att man kan göra ett test en gång, utan man ska försäkra sig om att den situationen har förändrats varaktigt och beständigt. Då kommer det krävas att man gör drogtest. Det är mitt svar på den frågan. Tack så mycket. Då går ordet till Markus Wiesel, Sverigedemokraterna, och Magnus Ek, Centerpartiet. Gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Ända sedan Rysslands hänsynslösa invasion av Ukraina har budskapet från president Zelensky varit tydligt. De behöver mer läkemedel, de behöver mer sjukvårdsutrustning, humanitärt stöd och mer vapen. Sverige har bistått med mer vapen, vilket är positivt trots Socialdemokraternas initiala motstånd. Vi har bistått med bistånd och med sjukvårdsutrustning. Men det har framkommit problem, och redan för över två månader sedan så visade det sig att till följd av byråkratiska regler fanns det hinder att skicka läkemedel till Ukraina. Nu är det tyvärr så att trots att regeringen har sagt att man snabbt skulle hantera detta eller skyndsamt se över detta, så verkar det inte ha hänt någonting. Och faktum är att regeringens senfärdighet kan vara en fråga om liv eller död. Min fråga är, hur kommer det sig att regeringen inte har agerat? Och finns det någonting de har gjort för att man enklare ska kunna skicka läkemedel till Ukraina? Tack. Socialminister Lena Hallengren, varsågod. Tack, fru talman. Tack, Markus Wiesel. Jag vet faktiskt inte var Markus Wiesel hämtar sin information ifrån, men det stämmer ju inte överhuvudtaget, den bild som han här tecknar. Utan det är ju tvärtom så att Sverige har bistått med såväl både det militära som beskrivs här, men också med läkemedel, med skyddsutrustning, skyddsmaterial. Och vi har gjort det väldigt skyndsamt. Vi har ju sett till att vi också svarar mot de behoven som Ukraina visar att man har. Det är koordinerat av MSB, Läkemedelsverket och Socialstyrelsen bistår för att försäkra sig om att det inte är för gamla läkemedel, att det är något annat fel och att det är det som man verkligen har begärt, som man har behovet av. Så att jag känner inte alls igen den bild som Markus Wiesel ger, utan tvärtom, Sverige bistår och vi kommer fortsätta att göra det skyndsamt. Tack.
Tack så mycket. Ordet går till Magnus Ek, Centerpartiet, och Magnus Jakobsson, Kristdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, talman. Även min fråga rör de historiskt stora avräkningarna från det svenska biståndet. Och jag tror inte att det är någon i den här kammaren som tycker att det är fel att vi tar emot flyktingar från krigets Ukraina i Sverige. Jag tror att vi alla i den här kammaren kan stå upp för att det är värt att betala för. Men, talman, det går att fråga sig om det är värt att ta kostnaden från det svenska biståndet i ett läge när läget i världen är värre än på mycket längre. Med en klimatkris, med en begynnande livsmedelskris, med en rejäl begynnande svältkatastrof på Afrikas horn, med konflikter som breder ut sig, så är behovet större än på mycket länge. Och talman, det är svårt att begränsa sig till en fråga som vi ska göra under den här frågestunden. För jag hade gärna velat fråga om hur man ser på att det är just det svenska bilaterala biståndet som drabbas relativt allra hårdast. Jag frågar om man har tänkt sig när man gör det under innevarande år, när man redan en gång arbetar. Men är det någon fråga som jag tror att det är bra att vi får svar på den här kammaren, så är det varför regeringen, när prognosen för Migrationsverket har ändrats, inte kan ändra sig och dra ner på avräkningarna. Tack så mycket, statsrådet Matilda Ernkrans. Varsågod. Tack, fru talman. Först jag ska säga är att vi har ett krig i Europa med en stor flyktingkris. Det var inte någonting som det fanns budgeterat för, och det är naturligtvis inte ett önskvärt, men det är någonting som är nödvändigt att hantera. Historiskt stora avräkningar, det kan man ju det är ju att ta stora ord i sin mun. Vi vet ju att vi har haft exceptionella lägen vid ett tillfälle tidigare. Det var under Syrienkrisen. Då gjordes det avräkningar på 22% av biståndsramen. Om det är så att vi behöver använda de avräkningar vi nu har aviserat, det vet vi ju inte än. Och det senaste prognosen från Migrationsverket pekar ju snarare åt andra hållet. Men då skulle vi landa på 18% av biståndsramen. Och om vi därtill lägger till att inte minst under de borgerliga åren under alliansregeringen, så gjordes det ju i många år avräkningar från biståndet på både 10-12%. Och jag tror till och med att det var en biståndsminister som fick avgå, för man hade använt biståndspengar till att betala både biståndsministern och statssekreterarens lön. Det förekommer inte nu. Tack. Då går ord till Magnus Jakobsson, Kristdemokraterna, och Johanna Haraldsson, Socialdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Min fråga kommer vara generell idag och vänder mig då till Matilda Ernkrans. Sverige är ett fantastiskt land, men det är ett stort land och vi har olika förutsättningar. Och under de senaste åren så ser vi hur myndigheter drar sig tillbaka, Försäkringskassa, Arbetsförmedling. Ringer man så kommer inte alltid polisen, framförallt inte på landsbygden. Vi ser hur vägarna blir allt sämre, vilket resulterar i att man tvingar fram sänkta hastigheter. Vi har sett hur bränslepriser skenar, elpriser skenar, vilket slår mot landsbygdens befolkning mycket hårdare än för de som bor inne i städer. Vi ser hur kollektivtrafiken inte fungerar överallt. Vi ser att tidningarna kommer inte ut lika ofta som man önskar när man börjar gå över till varannandagsutdelning. Kort och gott, vi ser hur en orättvisa växer fram i Sverige. Och då undrar jag vad regeringen ämnar göra för att hela landet ska ha samma goda förutsättningar som man har i storstäderna. Tack för det, statsrådet Matilda Ernkrans. Varsågod. Tack, fru talman. Sveriges regering har tre prioriteringar för att vi ska kunna bygga det här landet starkare. Vi ska se till att ta tillbaka kontrollen över välfärden. Det betyder att välfärden ska fungera i hela landet. Vi ska skapa jobb genom klimatomställningen. Det betyder att med fler jobb kommer människor också i arbete, och vi kan också förstärka välfärden. Vi ska också se till att vända på varenda sten för att bryta segregationen, som gör att människor inte fastnar i utanförskap utan istället kan vara en del i vårt samhälle och bidra. Det här är våra svar som vi hoppas ska ge 4 nya år med Magdalena Andersson som statsminister för Sverige. Tack. Tack för det. Ordet går nu till Johanna Haraldsson, Socialdemokraterna, och Johan Hultberg, Moderaterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Kompetensförsörjningen är en av de största utmaningarna för svenska företag, för svensk konkurrenskraft och i förlängningen för svensk välfärd. Samtidigt som vi i Sverige har alldeles för hög långtidsarbetslöshet, så anger företag runt om i landet att man har svårt att rekrytera ny personal. Där jag bor, i Jönköpings län, så visar en undersökning att 73% av de företag som vill anställa har svårt att rekrytera, och att 2 av 10 rekryteringsförsök helt har misslyckats under det senaste halvåret.
Vad gör regeringen och utbildningsminister Anna Ekström för insatser för att förbättra kompetensförsörjningen och få fler i jobb? Tack så mycket, utbildningsminister Anna Ekström. Varsågod. Ja, tack så mycket, fru talman. Och tack, Johanna Haraldsson, för en väldigt viktig fråga. Runt om i vårt land så växer det fram nya gröna jobb i spåret av de insatser vi gör för att Sverige ska vara ledande i klimatomställningen. Vi ser också att vi i spåret av pandemin att vi måste se till att vi har en bättre beredskap och bättre personalförsörjning och kompetensförsörjning i viktiga delar av vår välfärd. Allt det här stavas kompetensförsörjning. Vi har brist på de allra viktigaste yrkena i Sverige. Allt ifrån batteritekniker till sjuksköterskor. Då krävs det att vi utbildar fler. Och därför har regeringen genom ett historiskt kunskapslyft ökat antalet platser med 160 000 utbildningsplatser som leder till jobb. Vi har lagt fram förslag på riksdagens bord som handlar om att stärka planeringen av gymnasieutbildningarna så att vi ska utbilda till de jobb som är lediga. Och vi går fram med ett historiskt omställningsstudiestöd. Och det är ett av många sätt att vända på stenarna för att se till att Sverige kan vara det där landet som växer. Tack. Och då går nu till Johan Hultberg, Moderaterna, och Magnus Persson, Sverigedemokraterna. Gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, i Sverige så är aborträtten stark. Samtidigt så har den svenska abortlagstiftningen blivit föråldrad. När abortlagen trädde i kraft 1975 så var en abort alltid ett medicinskt eller ett kirurgiskt ingrepp. Idag är 96% av alla aborter som genomförs i Sverige medicinska. Många kvinnor som ska göra abort önskar göra hela aborten i hemmet. Men det tillåter inte den svenska abortlagstiftningen. Så i syfte att stärka kvinnors självbestämmande och möjliggöra hemabort så vill vi moderater modernisera abortlagstiftningen. Men när vårt förslag behandlades i socialutskottet ansåg bland annat Socialdemokraterna att det skulle avslås. Det fanns enligt S inte skäl att föreslå någon åtgärd från riksdagen. Inför voteringen ändrade sig dock Socialdemokraterna och till slut röstade faktiskt samtliga partier ja till Moderaternas förslag. Nu måste regeringen ta fram ett lagförslag. Kommer regeringen göra det under den här mandatperioden? Tack. Tack för det, socialminister Lena Hallengren. Varsågod. Tack, fru talman. Jag tänker att hanteringen av just den frågan väl visar en del om hur riksdagen nu för tiden arbetar. Nämligen att man lägger förslag från ett parti som delvis slår in öppna dörrar. Men som dessutom ändrar sig under arbetets gång och öppnar dörrar. Med det så menar jag att SBU har ett uppdrag från regeringen att se över frågan, att återkomma med underlag. För att om vi gör förändringar vill vi göra dem med patientsäkerheten i fokus. Så att frågan är absolut på tapeten, är fel att säga. Den känns väldigt aktuell. Och det var väl också det som det slutade med när alla partier röstar på en reservation. Alla som sitter i kammaren förstår att det blir lite lätt absurt. För det är inte så det ska gå till. Utan någonting händer ju under tiden. Man skapar en debatt som kanske inte alla riktigt kände igen sig i. Och jag kan bara tala för Socialdemokraterna i det här fallet. Att vi skulle vara emot hemabort, det tycker jag är en felaktig bild. Men jag tycker att det är viktigt att vi har tillräckligt underlag och att vi har patientsäkerheten i fokus. Fyra nya år med Socialdemokraterna så kommer du få din lagstiftning. Tack för det. Då går det till Magnus Persson, Sverigedemokraterna, och Diana Laitinen Karlsson, Socialdemokraterna. Gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. 2019 36 stycken, 2020 27 stycken, 2021 44 stycken och fram till dags datum 2022 10 stycken. Det, fru talman, är antal personer som mist livet på sitt jobb. Men det stoppar inte där. Ytterligare 25 stycken har under denna period dött på sitt jobb då utländsk arbetskraft verksam i Sverige men registrerad i andra länder redovisas separat. 142 personer som gick till jobbet men aldrig kom hem igen. Och fru talman, vi kan konstatera att regeringens nya arbetsmiljöstrategi funkar dåligt. Man prioriterar politisk makt över arbetsplatsen före ett inkluderande arbetsmiljöarbete för samtliga löntagare verksamma i Sverige. Skyddsombud saknas och så kallade regionala skyddsombud nekas tillträde till arbetsplatser som saknar kollektivavtal eller fackligt medlemskap. Arbetsplatser som oftast är störst behov av stöd. Så min fråga går till statsrådet Johan Danielsson. Är man från regeringen nöjd med utfallet sedan man lanserade sin nya arbetsmiljöstrategi? Tack. Tack för det, statsrådet Johan Danielsson. Varsågod. Tack, fru talman, och tack till Magnus Persson för frågan.
Regeringen kommer inte vara nöjda förrän vi har uppnått nollvisionen om människor inte förolyckas på svenska arbetsplatser. Det var därför den här regeringen införde en nollvision för dödsolyckor på arbetet. Sen ska man ju höra mycket innan öronen trillar av. När man får höra här att de regionala skyddsombuden inte har tillträde till tillräckligt många arbetsplatser. När vi i den här kammaren för knappt 2 år sedan föreslog att utöka tillträdet på arbetsplatserna för regionala skyddsombud så fick vi inte stöd av majoritet i riksdagen. Tack vare att Sverigedemokraterna ställde sig på samma sida som sina nyvunna kamrater i Moderaterna. Och när det gäller den höga andelen utländsk arbetskraft som förolyckas, den höga andelen dödsolyckor i vissa branscher så beror det ju bland annat på den utbredda arbetslivskriminalitet vi har i de här sektorerna. Döm då min förvåning när jag läser Sverigedemokraternas valplattform inför valet nu 2022. Ordet arbetslivskriminalitet lyser med sin frånvaro. Tack fru talman. Tack så mycket för det. Går ordet till Diana Laitinen Carlsson, Socialdemokraterna, och David Josefsson, Moderaterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack fru talman. Kriget i Ukraina visar med otvetydig klarhet på vikten av ett robust, högt och tryggt bistånd. Ett bistånd som används för både långsiktigt utvecklingssamarbete och humanitärt bistånd för att rädda liv, lindra nöd och andra akuta insatser. Kriget har tvingat hundratusentals människor på flykt. De flyr från sina hem och de behöver nu hjälp med mat, mediciner och någonstans att sova. Med bakgrund av det vill jag fråga biståndsministern: hur ser Sveriges stöd ut till Ukraina vad gäller det humanitära biståndet? Tack. Tack så mycket, statsrådet Matilda Ernkrans. Varsågod. Tack, fru talman, och tack för frågan. Sverige har ju 3 fokuseringar när det gäller Ukraina. Vi ska stötta Ukraina, vi ska rikta sanktioner mot Ryssland och vi ska stärka Sverige. Och för att stötta Ukraina så har vi ju bidragit med mycket humanitärt bistånd. Jag vill också säga att det humanitära biståndet har ökat. Sverige ger mer humanitärt bistånd generellt till världen i år än vad vi gjorde tidigare år. Det humanitära biståndet till Ukraina har vi är nu uppe i nästan över 800 miljoner i rent humanitärt stöd till Ukraina. Det är ju absolut ytterst viktigt, inte minst för att hantera de många flyktingar som finns inom landet i Ukraina, men också de flyktingar som finns i närområdet till Ukraina. Och vi var också värdar alldeles nyss för en konferens tillsammans med Polen, där vi gemensamt världssamfundet samlade in ytterligare 60 miljarder svenska kronor till humanitärt stöd i Ukraina, och Sverige bidrog då med ytterligare 230 miljoner som vi nu ska betala ut i humanitärt stöd. Så vi bidrar, absolut. Tack så mycket. Då går det till David Josefsson, Moderaterna, och Mikael Eskil Andersson, Sverigedemokraterna. Gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. 9 av 10 svenskar bor idag i en kommun med bostadsbrist. Priserna för småhus och bostadsrätter har rusat i höjden och köerna till en hyresrätt ringlar sig långa. I Socialdemokraternas Sverige så är det numera bara den med mycket pengar eller med goda kontakter som kan få tag i en bostad. Och Johan Danielsson har snart varit bostadsminister i ett halvår, men ännu inte lagt något konkret förslag till riksdagen på hur det ska bli enklare, billigare eller gå snabbare att bygga nya bostäder. Så min fråga till bostadsministern är: när han tänker presentera någon konkret politik till den här kammaren för att underlätta för fler bostäder? Tack. Tack för det, statsrådet Johan Danielsson. Varsågod. Tack fru talman och tack till David Josefsson för frågan. Det är bra att vi delar uppfattningen att den utbredda bostadsbristen i Sverige är ett problem. Det har varit en prioriterad fråga för den här regeringen, inte bara sedan jag tillträdde sista november, utan sedan vi tillträdde för snart 8 år sedan. Då hade vi efter 8 år av en moderatledd regering en byggtakt på under 20 000 bostäder per år. Nu är prognosen att vi ska påbörja över 60 000 bostäder under detta år. Så socialdemokratisk politik har gjort skillnad, och vi kan sedan 2018 se att vi har börjat beta av på det underskott av bostäder som vi har byggt upp för att under lång tid ha byggt för lite. Vi presenterade också förslag till den här kammaren alldeles nyligen om till exempel certifierade byggprojekteringsföretag för att se till att undanröja de hinder som det innebär att olika kommuner ställer olika krav på de här företagen. Och det kommer att leda till förenklade, snabbare processer och öka på byggandet både av småhus och fler bostadshus. Tack fru talman. Tack.
Då går det till Mikael Eskilandersson, Sverigedemokraterna, och Marie-Louise Hänell Sandström, Moderaterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Allt börjar med en bra bostad. Och Sverigedemokraterna tänker inte stå sig på medan tryggheten försvinner och medan allt fler familjer och barn växer upp under otrygga förhållanden i gettoliknande områden. Vi har föreslagit ett 30-tal åtgärder för att stoppa utvecklingen. Ingen kriminell ska få stå i vägen för att skapa trygga hem. Inte ens någon fastighet ska stå i vägen för att skapa trygghet om vi får bestämma. Regeringen har nu snart suttit i 8 år och tyvärr är det lätträknat vilka åtgärder som regeringen gjort för att skapa en bra och trygg boendemiljö. Enskilda bostadsbolag har ofta gjort mer för tryggheten än regeringen. Jag vill därför fråga bostadsminister Johan Danielsson om han verkligen är beredd att lyfta på varje sten och också anamma Sverigedemokraternas förslag och göra det lättare till exempel för räka kriminella. Tack. Tack, statsrådet Johan Danielsson. Varsågod. Tack, fru talman. Tack till Mikael Eskilandersson för frågan. Det är mycket riktigt en prioriterad fråga för statsministern och för den här regeringen att skapa ökad trygghet i de här områdena, att bryta segregationen. Och det är klart att vi har gjort mycket också under den här mandatperioden. Nyckeln är naturligtvis också att bekämpa brotten och bekämpa brottens orsaker. Vi har en historisk satsning på polisen. Vi har en historisk satsning när det gäller att skärpa de straff för de kriminella som lagförs. Men vi satsar också på att öka tryggheten i de här bostadsområdena. Och det är klart att det är positivt att Eskil Andersson också uppmärksammar de positiva exempel som finns runt om i landet. Där de allmännyttiga bostadsbolagen många gånger i socialdemokratiska kommuner arbetar aktivt med att skapa trygghet i de bostadsområden där man permanent befinner sig. Regeringen har och regeringen kommer att fortsätta komma med förslag på hur man kan stötta det här viktiga arbetet runt om i Sverige. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till Marie-Louise Hänell Sandström, Moderaterna, och Ann-Kristin From, Utterstedt, Sverigedemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Min fråga går till utbildningsminister Anna Ekström. I förra veckan hade vi en forskningsdebatt här i kammaren. Moderaterna är tydliga med att forskning är viktigt och ska prioriteras. Även övriga partier tyckte att det här var lika viktigt på lite olika nivåer kanske. Tyvärr så kommer det nu larmrapporter från flera områden att vi saknar doktorander. Vi saknar ansökningar både nationella och internationella till Sverige, vilket är ett stort bekymmer. Det ställer till både att vi minskar vår utveckling och vår innovation. Och vi blir också omsprungna av andra länder. Ett stort bekymmer kan vara för doktorander vi är osäkra kring finansieringen. Och det är förstås att vi måste hitta någon lösning på detta så att man vet att man har en stabil finansiering som forskare. Efter en disputation stannar man ofta kvar kanske inom akademin eller får tjänst inom region eller inom näringsliv eller inom kommunen. Men även där har man ganska osäker finansiering och framförallt så ser man kanske inte heller värdet av att ha en person som har disputerat. Vilket måste också stärkas förstås. Så min fråga till utbildningsministern är om hon avser att göra för att göra det mer attraktivt att börja forska, att fortsätta att forska. Och det viktiga som utbildningsministern sa tidigare, hela Sverige måste ju växa och det gäller ju absolut forskningen. Tack, utbildningsminister Anna Ekström. Varsågod. Ja, tack fru talman. Jag vill börja med att hålla med Marie-Louise Hänell Sandström om att forskning är mycket viktigt för att lösa de stora samhällsproblemen. Oavsett om det handlar om att vara ledande i klimatomställningen, att knäcka segregationen eller att bygga vårt Sverige starkare. Självklart ska det vara attraktivt att också vara forskare. Och det är ett av skälen till att regeringen har, inte minst i de forskningspropositioner som har lagts ner, har sett till att stärka möjligheten att ha ordentligt mycket bättre anställningsvillkor för forskare. Att ha en meritvägar som gör det möjligt att kombinera till exempel vara småbarnsförälder och känna en anställningstrygghet. Här fanns det mycket att göra när regeringen tillträdde. Och vi har stärkt både lagstiftning och förordningstexter när det gäller möjligheten att skapa meriteringsvägar. Och dessutom, fru talman, så har vi nyligen tagit emot en rapport från Universitetskanslersämbetet om hur arbetet går med att stärka meriteringsvägarna. Och regeringen avser att fortsätta med det, för Sverige behöver forskning och Sverige behöver forskare. Mycket. Tack för det. Då går ordet till Ann-Kristin From, Utterstedt, Sverigedemokraterna, Åsa Konrads, Moderaterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Sveriges styrande politiker har under lång tid bedrivit en fullständigt oansvarig migrationspolitik, vilket lett till att vårt land idag befinner oss i kaos. Asylsökande begår grova brott, utvisningsbeslut följs inte, brottslingar som allvarligt hotar medborgarnas säkerhet blir kvar.
Regeringens oförmåga att ha kontroll på dessa individer har kostat oskyldiga både lidande och död. Bland annat genom det bestialiska dubbelmordet på IKEA i Västerås år 2015. Det ofattbara terrordådet på Drottninggatan i Stockholm år 2017. Och nyss det vidriga mordförsöket i ett gruvhål i Norberg. Hur ska regeringen säkerställa att lagen följs, obehöriga utlänningar hindras att begå allvarliga brott och att de som ska utvisas avlägsnas och portas på riktigt ifrån vårt land? Tack för det, statsrådet Matilda Ernkrans. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, det här är Sverigedemokraterna som Moderaterna, Kristdemokraterna och Liberalerna tänker sig ska regera Sverige tillsammans med. Jag vill vara väldigt, väldigt tydlig. Sverige la om vår migrationspolitik 2015 för att det var nödvändigt. Den omläggningen håller vi i. Men med det sagt så är Sverige också ett land där alla som är medborgare i vårt land också ska följa de lagar och regler som vi har, men också ska förtjäna den respekt som varje medborgare i vårt land förtjänar att få. Med det sagt så vi har sagt att som regering att vi tar kamp inte minst mot segregationen. Vi ska vända på varenda sten, vi ska bygga det här samhället starkare. Jag är övertygad om att det görs med en klok socialdemokratisk kvinnlig statsminister i spetsen utan Ulf och utan Sverigedemokraterna vid regeringen. Tack. Tack för det, och då går ordet slutligen till Åsa Konrads, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Idag läggs 95% av alla våldtäktsanmälningar ner. Samtidigt så varnar polisen om att de inte hinner utreda alla de anmälningar som kommer in på grund av det alltför höga trycket kring gängskjutningarna i Sverige. Jag tycker att det här är en skam för Sverige. Jag tycker att det är en skam gentemot alla de kvinnor som utsätts för sexualbrott idag. Moderaterna har lagt en batteri av olika typer av förslag för att kunna komma till rätta med detta. Idag har vi hört regeringsrepresentanter prata om att regeringen har det som en prioriterad fråga och vi ska vända på alla stenarna. Men under tiden så är det fler kvinnor och unga flickor som blir sexuellt utnyttjade i Sverige som känner att man inte vågar anmäla därför att det inte händer någonting. Och vi börjar närma oss sommaren och jag skulle vilja att alla unga kvinnor vågar vara ute och röra sig. Och jag undrar, vad avser regeringen göra för detta? Tack så mycket, statsrådet Matilda Ernkrans. Varsågod. Tack, fru talman. Vi har skärpt straffen. Vi har öppnat 2 nya polisutbildningar. Vi utbildar fler poliser än någonsin. Vi har gett resurstillskott till Polismyndigheten som är dubbelt så mycket som man klarade av under alliansregeringen. Det här är verkligen någonting som är prioriterat av regeringen. Vi tänker fortsätta det arbetet. Det Moderaterna borde fundera lite mer på var att det är lätt att vara efterklok. Men det var ju inte så att ni direkt prioriterade polisen när ni hade chansen under 8 år vid regeringsmakten. Vi har skärpt straff. Vi har förstärkt resurserna till poliserna. Vi utbildar mer poliser än någonsin. Det här är någonting som vi tar på absolut största allvar och vi tänker fortsätta göra det. Tack. Tack så mycket för det. Och därmed är dagens frågestund avslutad. Och jag får tacka samtliga statsråd och ledamöter för att ha deltagit i frågestunden. Och därmed